Nej, men gud. Hallå på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny blogg. Idag är det dagen med stora D, det vill säga midsommarafton. Klockan är så mycket som 8:50. Där kanske ni ser att Agnes har skrivit i midsommargruppen också. För jag är ju då alltså tillbaka i G-Town för att fira midsommar med just Agnes med flera. Jag tror vi är typ 10 tjejer. Det är Agnes som har satt upp något slags partytält som vi ska ses vid klockan 1. Och sen ska vi käka en lång, god midsommarlunch tillsammans. Sen blir det väl massa snaps och snapsvisor. Massa lekar, kubb, ni vet. Men ni kommer ju få hänga med på allt. Jag tror att det kommer bli en riktigt härlig dag. Och vädret är ju helt fantastiskt. Alltså, som sagt, klockan är bara 9 på morgonen och det är så varmt. Jag vet inte riktigt hur jag har tänkt, för jag har ju bara tagit med mig långärmade klänningar. Här hänger alltså mina 3 alternativ. Mina 3 långärmade alternativ. Alltså, jag vet inte. Järnkontoret måste jag ha varit på lunchrast när jag tog det här beslutet. Men jag tänker att jag kanske kan prova dem på för er. För jag har inte bestämt mig än, så tar vi beslutet här och nu. Och sen här har mamma börjat gjort i ordning lite midsommarlunch. Yes. För ni får gäster vid 12. Ja. Jag hinner tyvärr inte på den lunchen eftersom jag ska på en egen midsommarlunch. Men jag hinner ju hälsa på alla gäster i alla fall. Ja, och sen för fan, vi har ju gjort om en hel del här hemma. Ni ser ju såklart bara förändringen om ni har följt mig tidigare. Men vi har först och främst helt nytt golv. Sen har vi målat den där väggen mörkgrå. Och sen har vi en ny soffa här, ny matta. Lite inspirerat från min lägenhet, kan man tro. Ja, ganska mycket. Den här lampan, fast den kanske ni har hunnit sett. Skitsnygg. Sen här i hallen har vi lagt nytt golv. Ja, hej på dig. Midsommardryck. Ja, men gas. Sen har vi en ny spegeldörr här. Och sen det här är väl typ bland det största lyftet. Nu vet inte jag om jag någonsin visade vår förra tvättstuga. För att den var så brutalt ful. Och gul typ. Röd. Vad fan var den? Ja, den var illröd. Den var illröd. Och nu har vi liksom... Kan man tända här? Ja. Så, nu har vi liksom clean... Det är inte helt klart här, men ni ser ju, alltså wow. Så jävla fräsch tvättstuga, va? Och sen här ute har vi byggt den här lilla pergolan som jag har visat tidigare. Men något jag inte har hunnit visa, det är ju det här bordet som ni känner igen om ni såg min förra vlogg. Det här är alltså mitt förra bord i min lägenhet som vi tog hem hit. Det blev så snyggt. Men nu är det som sagt dags att välja klänning. Och jag tänker att mamma och pappa får agera smakråd. Är du redo för det? Ja, absolut. Det är en stor utmaning. Ja, bara få frågan tycker jag är det största som händer. Ja, jag förstår. Ja, man kommer långt. Okej, men då kör vi. Första kommer här. Under tiden kan jag visa min midsommarklänning. Blommor, vackert, snyggt. Ja, en att välja mellan. Okej, så här är första alternativet. Vad tycks? Jättesöt. Ja, den var jättefin. Den satt ju grymt bra. Mm. Och så tänker ni till en krans då? Ja. Så den? Första. Sen här är andra. Och väldigt midsommarig när det där blandade sommaringsblommorna. Alltså det som är fördelen med den här, det är att jag kan dra ner så här. För det kommer ju vara så varmt idag. Ja. Så att jag får lite... Ja. Och så med den här kransen. Ja. Ja, alltså den där, jag älskar den här klänningen. Och den, alltså den sitter så bra på dig och ögonen. Ja, jag älskar blått. Ja, det är grymt. Gör så här. Blå, vitt, rött. Och så säger, räknar vi till 3 och sen så säger vi så får vi se om vi tycker samma alla 3 då. Är ni med? Ja. Till 3 så säger vi. Mm. Du vet vilka färger. Jag vet att det kommer att säga samma. 1, 2, vitt! Du räknade till 3 sa du väl? Så du skulle räkna till 2. Men jag lyssnar inte. 1, 2, så kör man. Skulle jag säga 1, 2, 3. Men, men
räknar med 73. Ja. Jag är den vita. Men något vi måste sluta skicka, det är alla de här galna DMs till Linn Ahlman. Som är ju. Men snälla, vi har skickat så mycket DMs till Linn Ahlman. Vi har ju gjort det som Linn Ahlman. Ja, som bara du och jag skriver. Ja. För att hon har inte ens öppnat det här. Eller så här, hon har säkert sett det, men hon vill inte öppna. Har hon, eller är det hennes del? Det är såklart hon har sett det. Vi älskar ju Linn Ahlman. Vi älskar henne. Allt vi vill är att hon ska vara med i podden. Ja. Men alltså okej, vi måste ju ta det här. Först, jag ska börja sminka mig lite nu. Så jävla sjukt att man ska liksom göra sig festredo 10:30 på morgonen. Men det ska jag göra i alla fall. Jag har lockat till håret lite grann. Klänningen är bestämd, det blev den här vita. Det var ju lite oklart där om mamma och pappa tyckte att det var den här jag skulle ha. Men jag tror att vi alla gillade den här. Och som sagt, jag måste tänka lite på vad som kommer vara bekvämast att bära i den här monstervärmen som kommer vara idag. Men dags för smink som sagt. Och jag lyssnar ju då på min nya favoritpodd, Ursäkta, med Johanna Nordström och Edvin Törnblom. Nej men alltså, jag älskar den här jävla podden så mycket. Alltså, jag är besatt. Det är verkligen den enda podden som jag verkligen har sträck lyssnat på. Och jag har ju blivit så besatt så att jag liksom undermedvetet har stulit deras personlighet och liksom börjat prata sånt. Men det som har kommit upp nu då är ju att de vill att jag ska gästa. Och vi alla vet ju vad jag känner angående att gästa saker och vara med i andras kanaler och sådär. Det är ju något som skrämmer mig, det vet ni. Men alltså, är det någon podd jag ska gästa, då är det ju Ursäkta. Alltså 100%. Alltså jag vet att det hade varit så jävla kul. För att alltså, både Johanna och Edvin är ju liksom helt klockrena bara två. Men jag är ju liksom inte helt bekväm. Man bara, vi minns ju sist hur det gick när jag skulle gästa någons kanal. Alltså när jag skulle göra en collab med Alice. Gick ju fan in i väggen efter det typ. Nej, men jag är faktiskt inne i en period där min prestationsångest har tagit över ganska mycket igen. Vilket är så tråkigt, men jag jobbar på det och jag ska försöka hitta någon som jag kan gå och prata med. Men vi får se. Jag tror faktiskt att det har blivit jävligt bra. Och jag tror helt ärligt inte att de tar ett nej. Så att det kanske gör sig självt. Prenumerera på deras podd, eller vad fan man nu gör med poddar. Lyssna på deras podd i alla fall, så får vi se om jag dyker upp där. Oavsett om jag skulle vara med eller inte, så är det en helt klockren podd som jag tycker att ni borde följa. Gud, jag har inte börjat sminka mig. Nu sätter vi fart. Ja, men sådär ja. This is the final result. Tada! Jag kan visa lite bättre i spegeln sen. Men klockan är alltså bara... Ja, nu börjar de checka in på Beerbody här. Klockan är bara 11:41, så att jag är ute i väldigt god tid för en gångs skull. Jag ska inte vara hos Agnes förrän 13, men vi får gäster hem hit vid 12. Så att det kan ju vara skönt att vara klar redan då. Så att jag hinner hänga med dem innan jag drar till Agnes. Okej, så här har ni min midsommarlook 2020. Det blev den ljusa klänningen som sagt, sen slängde jag på ett par vita klackar. De här kommer nog ryka väldigt fort för att vi skulle liksom vara på en gräsmatta. Men ja, roligare än så här blir det ju inte. Eller just det, kransfan höll jag på att glömma. Här ligger den på kylning i vinkylen. Men så där då, midsommartjejen. Men då ska jag bara vänta in gästerna som kommer hit, hänga lite med dem. Och sen så drar vi till Agnes tillsammans. Och då kommer det ju ske ett litet kamerabyte till den här... krökar kameran som vi kallar den. Så ni är beredda på det att när jag åker härifrån så kommer jag lämna den stora kameran hemma. Och sen så är det den lilla som får följa med ikväll. Men alltså, ska kransa sitta så här högt upp? Min midsommarkrans sitter liksom lika högt upp som hockeykillar har sina kepsar. Men ja, det här ska bli så kul och jag ska försöka filma så mycket jag bara kan. Så häng med. Nu tror jag att det kommer lite gäster här. Hej gumman! Hej gumman! Hej gubben! Nämen, tjenare sommarblomman! Vad fin ni var! Men det är samma. Och här står Jennifer och gör lite kransar. Hallå. En. William, ska inte du ha någon krans? Ja, William har fått solsting redan. Pappa. Ja, det var samma skjorta som i förra vloggen. Ja, men när vi gick hem då så kör vi på samma. Ja,
men då så, då är det dags att testa vad krökar kameran går för. Alltså wow, det här är ju så nära nu. Jag är så van att filma med vidvinkeln, vet ni. Så att det här känns väldigt up close. Men hur som helst, nu får jag skjuts här av Papi till Agnes. Och sen så får vi se vart dagen tar oss. Jag tror vi kommer börja med att luncha nu, det första vi gör när vi kommer fram. Och sen så åker väl första glaset i. Klockan är alltså 12.54 om man ska börja kröka nu. Vänta, dagens laguppställning. Vi börjar här. Maja. Alva. Åker. Agnes. Gille. Alva. Hilda. Woo! Ja, ta topp. Okej. Får man ta av sig kransen nu, eller vad kryssningen var då? Och sen så har jag gjort några egna snapsvisor som består made by Alva G. Oj! Och shout out till maten, den är ifrån Agnes pappas företag, två kockar. Woo! Two cocks. Är det bäst att bort fire här? Okej, det här är alltså en snapsvisa som Alva då har skrivit själv. Och det är små grodorna som är melodin, så här, små grodorna. Fast det är små slynor. Små slynor, små slynor, det är vi alla här. Från Gävle, och vi blir aldrig kär. Oh, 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 oh. Hej Henke och Linus, ja vem kommer härnäst? Jag, Viktor, sen Erik, ikväll så blir det fest. Hej! Thank you.